Jag måste plåga mig själv. Sjöström är på väg mot ännu en VM-guld. Det är det enda sättet att bli bäst. Ibland gör det så ont att jag bara vill att det ska ta slut. Då tänker jag på Nike. För ett år sedan fick hon en hjärntumör. Inga priser eller prestationer kan mäta sig med vad hon har kämpat mot. Hon har gått igenom saker ingen ska behöva uppleva. Speciellt inte ett barn. Det kallar jag för en riktig bragd. Bli barnsupporter du också.